Dagens sista talare innan vi knyter ihop heter Kim Hammar och han är en av Försvarsmaktens doktorander inom Centrum för cyberförsvar och informationssäkerhet på KTH. Han forskar bland annat om maskininlärning i ett cyberförsvarsperspektiv och han kommer idag att dela med sig av sin forskning och resultat. Välkommen Kim. Tack så mycket. Sådär. Toppen, tack så mycket! Och välkomna allihopa till den här presentationen som kommer att handla om självlärande system för cyberförsvar. Mitt namn är Kim Hammar och jag är doktorand vid KTH där jag forskar inom det här ämnet och även del av CEDIS, Centrumet. En utmaning som vi ser just nu är att cyberattacker blir allt mer automatiserade och utvecklas också väldigt snabbt över tid. I princip dagligen så upptäcker vi nya sårbarheter och nya attackmetoder. Och den ganska så oroväckande utvecklingen kräver att vi också automatiserar mer på försvarssidan. Vi behöver automatisera en del av de säkerhetsfunktioner som idag görs manuellt och vi behöver bygga IT-system som automatiskt kan anpassa sig till den här föränderliga hotbilden. Och det här är egentligen inget nytt forskningsmål som vi har kommit fram till utan har varit ett uttryckligt mål under lång tid inom IT-säkerhet att automatisera mer. Och det är också väldigt tydligt att vi kommer behöva ännu mer automatisering framgent för att hantera de, den utveckling som vi ser just nu. Och ett exempel på en säkerhetsfunktion som traditionellt sett och även idag görs manuellt men som vi har kollat på om vi kan automatisera till en högre grad är intrångsmitigering. Så i det här fallet så har vi typiskt en systemadministratör som övervakar ett IT-system genom ett antal mätvärden. Dessa mätvärden iakttas sekventiellt och vid varje tidpunkt så måste den här administratören avgöra om han ska ignorera de här alarmen eller ingripa på något sätt. Och måste också bestämma vilken typ av ingrepp ska göras. Ska exempelvis behörigheten i något system uppdateras? Ska brandväggen ändras eller ska exempelvis en tjänst eller en komponent rentav startas om eller stängas av? Och vi undersöker då om vi kan, till vilken grad kan vi automatisera det här? Kan vi ta fram system som automatiskt kan lära sig att ta de här besluten? Och i det syftet så har vi tagit fram ett ramverk som är visualiserat här för att göra exakt detta. Där utgångspunkten är att vi har en IT-infrastruktur eller ett IT-system där vi vill automatisera de här olika säkerhetsfunktionerna. Första steget vi gör är att vi tar konfigurationen av det här IT-infrastrukturen och emulerar det i vårt emuleringssystem. Likt Create så skapar det en virtuell kopia av det fysiska systemet där vi kan köra cyberattacker, vi kan utvärdera försvarsstrategier och vi kan samla in mätvärden och data. Och vi kan göra allt detta utan att det påverkar prestandan av den underliggande IT-infrastrukturen. Vilket är ett krav typiskt. Sedan så använder vi den data som vi samlar in från det här emuleringssystemet för att identifiera en modell, av, en formell modell av vårt IT-system. Den modellen använder vi sedan för att automatiskt beräkna optimala försvarsstrategier med hjälp av bland annat förstärkningslärning och, och optimeringslära. Sedan tar vi de optimerade försvarsstrategierna och utvärderar dem i vårt emuleringssystem igen. Så vi implementerar dem i det här systemet och exekuerar ett stort antal cyberattacker mot systemet och försöker då inspektera. Det. Okay, vad gör den här automatiserade systemet? Hur svarar den på olika angrepp? Och kan vi göra någonting bättre eller, eller är den optimal? Och om den utvärderingen då är lyckad så kan vi även implementera vår försvarsstrategi i det fysiska systemet. Och vi kan då göra det med ganska gott självförtroende att det här den här försvarsstrategin faktiskt fungerar väl med tanke på att vi har utvärderat den i en miljö som till stor del liknar eller kopierar det verkliga systemet. Så det var en överblick av vårt ramverk och i resten av den här presentationen så kommer jag gå in i mer detalj av all, all, alla de här olika komponenterna och hur allting hänger ihop. Och jag kommer göra det uppifrån och ner, eller nerifrån och upp så att säga, så jag kommer börja med det här första steget, hur vi går från vårt IT-system till den här emuleringsmiljön. Uppgiften av emuleringssystemet är att ta en konfiguration av en IT-infrastruktur, likt den vi ser här till höger, och skapa den här virtuella kopian som efterliknar det fysiska systemet. För att göra det, så det första vi gör är att vi tar varje fysisk komponent i den här IT-infrastrukturen och emulerar det med en virtuell container. Sedan tar vi operativsystemen, tjänsterna, sårbarheterna och konfigurationen av varje fysisk komponent och emulerar det med mjukvara som vi installerar och exekverar på de här virtuella containerna. Sedan så reglerar vi de fysiska resurserna i emuleringen och topologin i nätet med hjälp av moduler i Linux-kärnan. Vi emulerar ankommande klienter från den här klientgruppen som vi ser på toppen här med hjälp av en poisson process Slutligen så emulerar vi också förhållanden i nätet baserat på tidigare empiriska studier av just den här typen av Enterprise-nätverk. Utfallet av de här stegen är då att vi får en slags virtuell miljö som till väldigt hög grad efterliknar det fysiska systemet men har fördelen då att vi kan köra experiment här, vi kan till och med köra cyberattacker utan att det har någon som helst påverkan på bestanden eller säkerheten av det här produktionssystemet där vi vill automatisera. Och det leder mig då in till nästa steg. För när vi väl kan göra de här experimenten så genererar det data. Och den datan använder vi då för att identifiera en formell modell av vårt system. Det krävs nämligen för att vi ska kunna beräkna försvarsstrategier. Vi måste börja med att definiera vad är en försvarsstrategi? Och vad är en optimal försvarsstrategi i andra hand? Så vi modellerar den här typen av system som diskreta dynamiska system med Markov-egenskapen och med stokastisk dynamik samt partiell observerbarhet. Så om vi begrundar den bilden som vi ser här på sliden så har vi längst till vänster ett stokastiskt system. Det här systemet har ett tillstånd, eller ett state, som sedan är invärdet till en sensor som ger ifrån sig en observation som försvararen kan läsa. Den observationen är korrelerad med tillståndet men ger inte hela bilden av själva systemet. Observationen processas sedan med ett filter som beräknar en sannolikhet, en så kallad belief, som ger en sannolikhet att vi är i ett givet tillstånd vid varje tidpunkt. Och den sannolikheten är slutligen då invärde till vårt styrsystem som automatiskt beräknar vilken aktion ska vi ta härnäst för att uppnå vårt säkerhetsmål. Det kan vara att göra ingenting, det kan också vara att uppdatera brandväggen, eller så kan det vara att starta om en komponent exempelvis. Och det här är då ett så kallat closed loop system där vi har den här cykeln som vi typiskt exekverar med en frekvens av ungefär 15 sekunder. Och Det innebär då i teorin i alla fall att vi kan respondera till ett möjligt angrepp inom 15 sekunder. Vi har också kollat på lite olika varianter av den här modellen så i en del av vårt arbete så antar vi att vi kan modellera attackeraren som ett statiskt skript det förenklar väldigt mycket, för då kan vi baka in det här skriptet i vår modell och vi kan göra all analys från försvararens perspektiv. Medan i andra delar av vårt arbete så antar vi att attackeraren likt försvararen är en rationell agent som också kan uppdatera sin strategi över tid. Och det viktigaste är att den kan också anpassa sin strategi efter försvararen och det måste försvararen ta i beaktning då när den uppdaterar sin strategi. Och då har vi mer utav en spelteoretisk formulering. Det är lite mer komplext. Men oavsett vilken modell vi använder här så i båda fallen så behöver vi dels domänkunskap och dels data för att definiera de här modellerna. Så typiskt har vi ganska bra domänkunskap om vilka typer av tillstånd de här systemen kan vara i, vilka typer av mätvärden de kan samla in samt vilka typer av aktioner som försvaren och attackeraren kan ta. Däremot vet vi oftast väldigt lite om själva dynamiken av systemet. Så hur beter sig det här systemet i olika tillstånd? Exempelvis under olika typer av belastning eller olika typer av cyberangrepp. Så den informationen skattar vi istället baserat på data som vi samlar in från det här systemet. Och för att göra det så kan vi i princip använda godtycklig statistisk modell eller metod. I det här exemplet har jag använt väntevärdesmaximisering för att skatta fördelningen av intrångsdetekteringsalarm under ett intrång som vi ser det blått och under vanlig operation som vi ser det rött. Den skattar då en gaussiansk blandningsfördelning i det här fallet. Och när vi väl har skattat alla de här okända fördelningarna som vi behöver för att definiera dynamiken i systemet, då kan vi då slutgiltigen då instansiera vår formella modell och vi kan simulera den som ett dynamiskt system. Och det är en förutsättning för att vi ska kunna nu beräkna optimala försvarsstrategier. Och för att göra den beräkningen så har vi lite olika alternativ. Vi kan exempelvis använda förstärkningsinlärning, vi kan även använda dynamisk eller linjär programmering. Eller så kan vi använda olika algoritmer från spelteori. Och vilken algoritm vi använder här beror lite grann på vilka antaganden vi gör samt vilken typ av system som vi studerar. Men oavsett vilken metod, beräkningsmässig metod vi använder så är metoden ungefär densamma att först så simulerar vi vår modell ett stort antal gånger, ett antal episoder som vi kallar det. Sedan tar vi utfallen av de episoderna och uppdaterar både försvarens och attackerarens strategi med vår beräkningsalgoritm. Och sedan gör vi det iterativt. Det leder då till en process kan man säga, som ni ser här i horisontellt led, som förhoppningsvis då konvergerar mot den optimala försvarsstrategin. Och typiskt vill vi också påvisa det teoretiskt att den faktiskt kommer konvergera asymptotiskt. Och när vi väl har beräknat den försvarsstrategin, den optimerade strategin, då är sista steget då att utvärdera den strategin. Och nu kan ni fråga då, varför måste vi utvärdera en strategi om den nu är optimal? Och svaret på det är såklart att eh, även om den är optimal med respekt till vår modell, så fångar vår modell bara delar av verkligheten. Och eh, vi försöker få det att den ska fånga de viktiga delarna. Men det finns alltid ett glapp där, där, även om vi har en optimal strategi i teorin och med vår modell. Så det som, händer, det som egentligen bara betyder någonting i slutändan är prestandan i själva emuleringssystemet. Så därför måste vi göra den här utvärderingen och den är väldigt kritisk. Och sättet som vi gör den utvärderingen är att vi implementerar den här försvarsstrategin i det här emulerade systemet. Och till skillnad från CREAT då, där det oftast är mänskliga försvarare, så i det här fallet så implementerar vi försvarsstrategin som ett skript, ett Python-skript som exekverar på en av de här virtuella noderna och då kommer läsa mätvärden och autonomt ta beslut över tid. Sedan så exekverar vi ett stort antal cyberattacker mot det här virtuella systemet och undersöker, okay, hur pass väl svarar vår försvarare, vår automatiska försvarare, mot de här olika typerna av angrepp? Och här inne i den tabellen har jag ett exempel på en uppsättning av attacker som vi använt i vår senaste artikel för att göra den här utvärderingen. Självklart vill man ha så stor liksom, mängd attacker som möjligt för att göra utvärderingen men i praktiken måste vi alltid begränsa oss till en viss typ av attacker eh, som vi kan försvara oss mot. Och, eh, det avslutar då min eh, genomgång av det här ramverket. Så nu har vi gått igenom alla de här olika stegen. Så vi såg hur vi kunde gå från vår IT-infrastruktur till det här emuleringsmiljön med hjälp av virtualisering. Sedan såg vi hur vi använde data från emuleringen för att skatta en formell modell av vårt system och hur vi baserar, den modell, baserar på den modellen sedan optimerar försvarsstrategier med hjälp av bland annat förstärkningsinlärning och optimering. Och slutligen då hur vi utvärderar de optimerade försvarsstrategierna. Och nu tänkte jag bara avrunda den här presentationen med att ge ett konkret exempel när vi har använt det här ramverket på ett, ett säkert scenario och tagit fram en försvarsstrategi med hjälp av den här metoden. Så vi använder för följande intrångsmitigeringsscenario. Här antar vi att vi har en IT-infrastruktur som vi ser här till höger. Den infrastrukturen består av ett antal sammankopplade komponenter i ett datornät som utgör ett antal tjänster som konsumeras av en grupp klienter. Den här infrastrukturen antar vi ägs och administreras av någon organisation som vi i det här scenariot refererar till som försvararen. Försvaren kan då försvara den här infrastrukturen dels genom att övervaka nätet och försöka upptäcka potentiella angrepp och dels genom aktivt försvar som vi kallar det, det vill säga att aktivt ändra konfigurationen i nätet, kanske stänga av komponenter eller uppdatera brandväggen och så vidare. Utöver försvaren så har vi även attackerare som har som mål att göra ett intrång på den här infrastrukturen och vill få tillgång till specifika komponenter. För att uppnå detta så använder sig attackeraren av rekognosering för att samla in data och upptäcka sårbarheter och måste sedan utnyttja de sårbarheterna för att ta sig in i nätet. Och vårt mål här är att ta fram effektiva försvarsstrategier för försvaren som automatiskt kan svara på de här olika typerna av angrepp i det här scenariot. Och matematiskt så korresponderar det till en funktion som vi kallar för pi som maximerar det här väntevärdet som vi ser här. Och eh, det visar sig att vi kan påvisa att den här funktionen som uppnår den här maximiseringen har en väldigt specifik struktur, en väldigt intuitiv struktur som vi definierar eh, i termer av som någonting vi kallar för believe space. Så believe space i det här fallet är bara ett kontinuerligt intervall mellan 0 till 1. Och varje punkt i det här intervallet, intervallet eh, korresponderar mot en eh, Sannolikhet att det pågår ett angrepp från försvararens perspektiv. Så vi går längst till vänster här har vi nollan och det innebär att försvaren vet att det inte pågår ett angrepp och längst till höger så har vi ett och det innebär att försvaren vet att det pågår ett angrepp och allt där mitt emellan så har vi osäkerhet. Vi har någon slags misstanke men vi vet inte exakt om det pågår ett angrepp eller inte. Och det vi kan visa då är att, om vi börjar med ett enkelt exempel, att se att försvaren bara har en enda möjlig motåtgärd mot en attack och det är att dra ut sladden på systemet. Då kan vi visa att det existerar en unik punkt i det här intervallet. En slags eh, brytpunkt, alfa, så att den optimala strategin för försvaren är att samla in mätvärden, uppdatera den här sannolikheten över tid med hjälp av en algoritm och när den här sannolikheten att det pågår ett angrepp gå förbi den här brytpunkten, då är det optimalt att dra ut Men det är ett väldigt simplifierat exempel där vi bara har en enda försvarsaktion. I praktiken såklart har vi många mer aktioner och vi vill helst undvika att behöva dra ut Men det intressanta är intressant det här att vi kan generalisera den här teorin till även om vi har hundratals försvarsaktioner och under ganska milda förhållanden så kan vi visa att det finns en sån här brytpunkt för varje aktion. Och att den optimala försvarsstrategin har den här väldigt enkla och förståeliga strukturen att det optimala att göra är att samla in mätvärden, uppdatera den här sannolikheten att det pågår ett angrepp och när sannolikheten når de här olika brytpunkterna då ska vi ta olika försvarsaktioner. Och fördelen med att veta att det finns en optimal strategi med den här specifika strukturen är tvåfaldig i vårt fall. Den första fördelen är att jag kan förklara den för er och att vi kan resonera kring den här strategin. Vi vet ungefär hur den tar sina beslut, det är inte bara en svart låda. Den andra fördelen är att genom att vi vet att det finns en strategi med just den här strukturen så kan vi beräkna den väldigt effektivt. Och det är precis det som vi har gjort. Så vi har tagit fram en algoritm för att skatta de här olika brytpunkterna väldigt effektivt baserat på mätvärden som vi samlar in från vårt system. Så att det blir som ett slags självlärande system som lär sig de här olika brytpunkterna över tid. Och här på y-axeln så har vi, man kan säga prestandan av systemet som vi vill maximera och på x-axeln har vi tid. Och vår algoritm korresponderar mot de röda kurvorna och de andra kurvorna korresponderar mot eh, algoritmer som har tagits fram i tidigare forskning. Och det vi kan se är att vår algoritm är markant snabbare på att nå en hög prestanda i det här fallet. Och det är, kan förklaras med att den utnyttjar den här kunskapen, den här insikten om strukturen av, av strategin, vilket minskar det här sökrummet av potentiella strategier som vi måste kolla på. Och när vi utvärderar den här strategin som vi sedan har beräknat så gör vi det som jag var inne på tidigare, dels i simuleringssystemet och dels i det här emuleringssystemet. Och igen här, i intresse av tid så kan vi fokusera på den vänstra kolumnen där y-axeln är prestanda, vi vill maximera det, x-axeln är tid och de röda kurvorna korresponderar till prestandan i simuleringen och de blåa kurvorna korresponderar till prestandan i emuleringen. Och det vi kan notera är att prestandan är av naturliga skäl lite bättre i simuleringen. Det är där vi har optimerat strategin. Men gapet till prestandan i emuleringen är ganska litet. Och det är väldigt uppmuntrande för oss, För det är ett kvitto att den här metoden i någon mening fungerar. Även om vi har de här olika stegen, vi gör optimeringen i den här abstrakta simuleringsmiljön, så ser vi att det resulterar faktiskt till en, en försvarsstrategi som också fungerar väl i den här realistiska emuleringsmiljön. Och det är lätt faktiskt det var mycket arbete att få det att fungera. Och någonting som vi kommer att jobba vidare med. Så för att sammanfatta. I vår forskning så jobbar vi på att ta fram automatiska metoder för att automatiskt beräkna försvarsstrategier. Vi har applicerat det till ett intrångsmitigeringsscenario bland annat. Vi har tagit fram olika teoretiska egenskaper av de optimala försvarsstrategierna. Och vi har även tagit fram en algoritm för att väldigt effektivt beräkna de här optimala strategierna. Och om ni är intresserade i mer detaljer om den här forskningen så är ni väldigt välkomna att läsa några av våra artiklar och även att mejla mig om ni har specifika frågor. Och jag tar även gärna emot frågor nu om det finns tid för det. Tack så mycket! Tack så mycket Kim! Det här är ju vansinnigt intressant forskning. Jag ska verkligen se till att ta del av era artiklar och läsa. Eh... Vad, tycker, vad har varit de största utmaningarna tycker du i er forskning? var, var ligger svårigheten och den akademiska höjden i det ni gör? Så jag skulle säga att svårigheten för oss är att vi försöker göra liksom hela stacken kan man säga. Vi har, dels har vi utmaningar när det gäller den teoretiska biten. Dels har vi utmaningar själva beräkningsmässiga simuleringen och dels har vi stora liksom systemutmaningar, att bygga de här systemen som faktiskt kan exekvera de här lärda strategierna i praktiken. Och det blir som ett väldigt högt brett spann som ja, det kräver mycket expertis i många olika nivåer och det har varit den stora utmaningen att få allting att hänga ihop. Så att det inte bara är en algoritm som fungerar i en abstrakt miljö utan vi kan faktiskt påvisa någonting som fungerar också i ett mer realistiskt system. Jag har inte några frågor i chatten. Vi ska ge den några sekunder här. Ibland så har den lite fördröjning. Hur ser det ut i församlingen? Någon fråga som ni vill ställa till Kim? Ja, vi har en fråga längst bak i rummet. Har du någon tanke på hur det här ska jobba ihop med människor? Frågan det är, det är ett synsätt att bara få det här att jobba själv och så kan vi låta människor jobba själv och så kan vi slå ihop det kanske optimera. Frågan från Patrik är hur man tänker sig att det här systemet ska kunna arbeta tillsammans med människor där det ju nu förefaller i alla fall utifrån din presentation vara eh, framtaget för att interagera i ett systemperspektiv i första hand. Mm. Ja, det är en väldigt bra fråga det är inte som... Det är en stor forskningsfråga i sig som vi inte har gått in så mycket på. Men jag har faktiskt haft en diskussion väldigt nyligen med Ulrik Franke om just det här. Och, ja, vilken typ av beslut... Hur kommer gränssnittet mellan sådana här typer av system vara med människor då? Och vad kommer... Ja, och det vi var inne på där, liksom, det kommer vara ett ganska annorlunda gränssnitt. Det kanske kommer vara att människans roll blir då att definiera okay, vilka delar av systemet vill vi ha den här automatiseringen? som går liksom på autopilot och vilka delar vill vi ha mer manuellt? Och eh, det skulle också kunna vara då att man i realtid vill flytta runt saker. Nu vill jag ha lite mer koll, manuell koll på den här delen av systemet och det tar jag över lite grann och sådana saker. Men eh, det är någonting som är väldigt fortfarande ganska gråzon och vi vet inte så mycket om det. Men det är en väldigt intressant frågeställning. Hacke undrar hur många algoritmer ni testar och om maskininlärningen kan hitta på egna algoritmer? Ja, vi har testat ett ganska stort antal algoritmer, så dels det är olika typer av, som vi var inne på, förstärkningslärningsalgoritmer och de som är så kallade state of the art i det området och dels spelteoretiska algoritmer och några även rena eh, dynamiska programmering och optimeringsalgoritmer. Så det innebär, eller jag kan nämna några då, så en är PPO eller Proximal Policy Optimization. Vi har även Value Iteration eh, och även Fix Self-Play en annan algoritm som vi har använt. Och vi har även tagit fram några algoritmer själva som är specifika för just vår frågeställning. Och på frågan om de här systemen kan ta fram egna algoritmer, så den, i princip nej, utan de har en algoritm som de följer. Däremot, de flesta av de här algoritmerna har olika parametrar kan man säga, så att systemet lär sig parametrar av algoritmen men, men tar inte fram helt nya algoritmer från scratch, det gör de inte. Eh, han undrar också, eller hon, hur ert system skiljer sig från till exempel Darktrace? Darktrace? Jag har inte jättebra koll på Darktrace. Jag tror att det är liksom ett, ja, ett, ett företag så att det mesta där inte är liksom öppen källkod och så vidare. Men så jag kan inte svara jättebra på det faktiskt. Men det, det jag vet är i att det här systemet vi har med, allt allting hänger ihop med emulering, simulering och det fysiska systemet är ganska unikt. Men jag kan inte svara exakt på hur Darktrace gör det. Med det så tackar jag dig så mycket Kim. Vilken avslutning på dagen. Tack så mycket. Väldigt intressant att följa er framöver som sagt. Mm. Och så bjuder jag David tillbaka. Nu står vi här vid ja. förtvivlans kant. Ja, så kan man också säga. <laughs> Förmår mycket mer. Ja. ja, det här har varit en fantastiskt intressant dag med en enorm bredd i programmet måste jag säga. Från det samhällsvetenskapliga perspektivet och det ryska suveräna internet till tämligen djup forskning inom maskininlärning och cyberförsvar. Ja. Eh... Hur, hur bearbetar man det här? Ja, precis, hur bearbetar man och hur sammanfattar man det? Ja, du, gjorde, du gjorde det bra. Alltså, vi har ju verkligen sett det som berör oss i omvärlden här och nu till då det som eh, finns i forskningens framkant eh, där till och med jag tappar bort mig själv efter en två, tre slides. Eh, men, men så ska det vara. Ungdomen måste fram. Eh, och det, det har varit en, en jättebra överflygning över forskningsområdet tycker jag. Eh, det här är en aha-upplevelse även för mig som faktiskt beställer och följer upp det här. Men att få det förklarat på det här viset utav alla berörda forskare det har varit en djupdykning inom vissa specifika projekt just för att få ta del av forskningsfronten och också inspirerande blandning av nyfiket kunskapande och berättelser om samtiden och omvärldsutvecklingen. Det tycker jag sammanfattar den här dagen väldigt bra. Vi har ju haft, jag vet några av forskarna och jag brukar diskutera, hur ska vi göra? Ska vi samla alla på samma ställe eller ska vi köra det över webben? Jag tror att det är svårt att samla 400 personer på ett och samma ställe utan en fantastisk konferensbudget. Det här blev en bra avvägning. Små korta speedtalks eh, som är kärnfullt eh, så att vi verkligen får, får smaka på så många olika eh, projekt som möjligt. Möjligheten att möta kollegor. Ja, det funkar ju bra för oss som får sitta i greenroom här. Och diskutera. Det har varit helt fantastiskt att få den möjligheten. Men, men det, här, det här ger ju mer ett axplock då för er andra som sitter ute. Jag skulle vilja få avrunda, eller påbörja avrundningen, jag lämna över till dig genom att tacka Jerry Falkrona som har varit projektledare för den här dagen. Du har gjort det här jättebra, satt ihop ett väldigt intressant program. Tacka Micke Wedlin som har suttit i kontrollrummet och Gunilla Friberg som har fixat med greenroom. Jättebra. Vi är väldigt nöjda med det här, vi som haft möjlighet att vara här. Men sen också, tack till er ute. 300-400 som har varit med hela dagen. Och tack Pauline för en jättefin moderering. Tack David. Det har varit en fantastisk dag. Jag tror att vi kommer att sova gott i natt, det är i alla fall vi som har suttit här i rummet. Som absolut sista avrundningen, frågan har dykt upp flera gånger idag. Kommer presentationerna tillgängliggöras efteråt? Eh, svaret är eh, ett urval utav presentationerna kommer att eh, tillgängliggöras efter samråd med respektive presentatör och då kommer det att finnas på vår hemsida åtminstone en länk till vart man hittar dem. Och med det så tackar vi väl för oss för i år helt ja. enkelt och vi ses igen. 2023, men då kör vi ett helt nytt grepp. Då kör vi ett nytt grepp. Vi ser fram emot det. Tack för idag. Tack.